bow! Yay! Det blir... Ännu mer. Jag tror att det var paketet. Fan. Ja. Hur många har du gjort? Det funkar fint. Oh. Oh. En till, Jonas. Där fick du till jäkligt många. Ja. Jajamän. Tror jag kan ta en till. Nice. Jag får en till. En till. Ja. Där har vi dem. Fan, det går. Ja, nu får det räcka. Precis. Skendöd va. En person är ju hur stor som helst. Du släpper målet med blicken. Fast det är tippas man med skrift när han inte ska göra cirkulära steg och sånt. Då liksom tar han det jättebrett. Ja, men det ser bort det så han tittar inte ens på benen. Han är... Det var det. Nice.